Skådespelaren Stefan Sauks Facebook har hackats. Ett inlägg på hans Instagram och Facebook har fått stor uppmärksamhet i helgen. Där syns ett hakkors på en kvinna som kallas för en slyna. Inlägget skapade stor uppmärksamhet i sociala medier och när Expressen ringer upp Stefan Sauk förklarar han att det inte är han som lagt upp det utan att hans konto har blivit hackat. Han säger att han precis kommit hem från Kapstaden och att han tagit bort inlägget men att det inte är han som lagt upp det. Inlägget har fått flera att reagera och många är upprörda och ledsna. Stefan Sauk säger nu att han ska ta hjälp av hackervänner som ska reda ut vad som hänt.